Hej! Charlotte Lundberg heter jag och jag jobbar på Studiefrämjandet i Falköping som verksamhetsutvecklare för djur, natur och miljö. Vi försöker att möjliggöra för människor att utveckla deras intressen och deras visioner genom att samarbeta och hjälpa till med studiecirklar. Kommer de och är intresserade av något ämne, då kan de fråga oss om lokaler, de kan fråga oss om studiematerial eller bara kontakter med andra människor som har samma intressen. Allt är fritt och frivilligt och vi finansierar den här verksamheten genom statliga medel som vi får beroende på hur mycket personer som kommer hit och ber oss om hjälp. Vi samarbetar väldigt mycket med olika organisationer, men vi har även våra egna medlemsorganisationer såsom Naturskyddsföreningen, Jägarförbundet, Svenska Brukshundsklubben och så vidare. Och en av våra största samarbetspartner just nu här i Falköping, det är Falköpings kommun. Hej, jag heter Nina Ramsauer och jag jobbar som miljöstrateg på Falköpings kommun. Och i mitt dagliga arbete så handlar det mycket då om att jobba med hållbar utveckling och miljö- och klimatfrågor. Och i det arbetet är det väldigt viktigt att samarbeta med olika parter runt om i Falköpings kommun. Och en av dem är då Studiefrämjandet som vi möter här idag. Och Agenda 2030 är också ett stort område som jag jobbar med just nu. Vi diskuterar lite hur vi samarbetar kring Agenda 2030 och vad vi kan göra för att nå ut med informationen på ett bra och smakfullt sätt. Mm. Och hur det är just här i Falköping och hur det här EU-projektet som heter Shaping Fair Cities har hjälpt oss i vårt samarbete också. Ja, det har ju förstärkt det på det viset att Shaping Fair Cities har möjliggjort vissa saker. Men vi började ju för ett tag sedan att samarbeta just kring miljöfrågor. Så det är ju mycket just mål 13 då, alltså klimatförändringar. Men för oss hänger ju agendan ganska mycket ihop också. Så är det ju och så jobbar vi på Studiefrämjandet också. Att det inte är ett enskilt mål utan de håller ihop på ett eller annat vis. Gör de. Men vi här på Studiefrämjandet, vi jobbar ju väldigt mycket med organisationer som jobbar med miljöfrågor. Och bland annat har vi ju vår Naturskyddsförening med oss som gärna ger ut sådana här skrifter. Där man enkelt kan göra någonting litet varje dag under ett helt år. Och skulle det vara så att man behöver lokal eller man behöver någon som kommer och föreläser så kan vi på Studiefrämjandet hjälpa till med det. Och till exempel för ett år sedan så hade vi ett samarbete ihop där vi hade en studiecirkel om hållbar livsstil här på Studiefrämjandet. Ja. Mot allmänheten. Så det är väldigt roligt och tacksamt att vi kan samarbeta tycker jag. Ja, och det är ju där lite grejen är tycker vi att vi når människor genom de här broarna som Studiefrämjandet blir. Vi kommer väldigt nära invånarna genom oss. På det viset. Andra samarbeten som vi har, det är ju faktiskt att vi har privata aktörer som kanske odlar på ett speciellt sätt. Och då går Studiefrämjandet in och assisterar med att kunna göra en studieplan för detta. Som vi sen också kan tillsammans komma ut med och jobba kring till invånarna. Men där har ju kommunen inte så mycket, vi jobbar inte så mycket mot just privata aktörer utan då är det ju mer offentliga som studieförbund eller liknande. Agenda 2030 i Falköping är ju lite olika hur känt det är. Men på något sätt tycker jag att Falköping ändå jobbar med frågan brett och överallt. Men att det heter just Agenda vet jag inte om det är superkänt.
Nej, ibland så vet jag inte ifall invånarna själva förstår vad de jobbar med eller vad de strider för frågor. För frågar man dem så, nej det vet de inte. Men när man berättar, ja men det är ju det vi gör. Och på det viset är det himla trevligt att vi får vara med en del i kommunen att göra de här mötena så att ert arbete förknippas och tas ihop med invånarnas arbete och engagemang. Och på kommunen jobbar vi just nu aktivt att medvetengöra Agenda 2030 och hur vi på kommunen kan jobba med agendan. Så jag tänker att vi jobbar ju med alla 4 mål som ingår i Shaping for Cities. Men sen är samtliga 17 mål väldigt viktiga för oss, för de hänger ihop också. Så vi kan inte plocka ut något. Men nu som i form av miljöstrateg så jobbar jag mycket med klimatfrågan och hållbara städer och biologisk mångfald. Så då blir det ju automatiskt de målen som blir kanske lite extra. Ja. Men då kommer ju jämlikhet in och fred och alltså det Ja, men går ihop. allt mixas ju. Och jag tror att det är viktigt att vi faktiskt låter det vara så. Att inte plocka ut och isolera varje mål. Utan att vi gör den här mixen. För det är då det blir de här synergierna och vi träffar många olika grupperingar helt enkelt. Och varför vi både i vår profession och privat jobbar så här, ja det är ju för att vi brinner. Ja, och då, det tänker jag är viktigt att vi båda tycker det är väldigt roligt. Ja. Alltså både med hållbarhetsfrågor och att jobba med människor och med kommunen och sådär. Ja. Det är ju något som vi personligen brinner för. Ja. Och för framtiden så hur ser vi agendan i Falköping? Ja, hur ser vi agendan i Falköping i framtiden? Ja. Jag tänker att på något vis så är nyckeln att vi förenar oss. Vi måste förena oss och bli grupper. För tillsammans blir vi starka. Och tillsammans hittar vi också de här olika sätten att tänka på hur vi når samma mål. Och visade sig i framtiden att nej men det där vi gjorde 2020, hur tänkte vi då? Ja, det är egentligen strunt samma för det är en bit på vägen. Och man lär sig hela tiden och man måste våga lära sig saker för att komma framåt. Ja. Du kan inte bara sitta och vänta. Nej. Och samarbete är ju superviktigt. Och då också att folk går ihop, men också vi som är statliga organisationer eller myndigheter. Ja. Jag är kommunmyndighet. Ja, det. Ja. Men att vi samarbetar emellan. Ja. Jag tänker det är framtiden. Och då är vi ju också där precis som vi ska sudda lite i gränserna gentemot målen, så ska vi också sudda gränserna gentemot grupperingarna i samhället. Kommunen står inte ensam, invånarna står inte ensamma, föreningarna, allihopa gör vi det tillsammans och det är där jag tror vi hittar en framgångsfaktor. Och att åsikter möts så man vågar bemöta varandra och träffa varandra. Det Ja. är superviktigt. Ja, och där kommer ju också projektet in, Shaping Fair Cities. Det vi gör i Falköping, det kommer ut till andra människor och det kommer ut till andra länder. Och kan vi lära oss någonting av det här, av varandra, ja det är ju folkbildning på hög nivå. Ska vi säga så? Ja, det tycker jag. Ja, men Ja, det då, gör vi. tack så mycket Tack för att så vi mycket. fick prata. Hej då! Hej! Yeah!